Ja, ge en applåd. Ja. Hon är underbar. Ja. Berit brukar göra det här numret med oss, men hon börjar bli lite sliten. Ja, hon är lite väl tung tycker jag. Så att jag tror att vi behöver hjälp av någon med lite mer kött på överkroppen. Kan du resa dig upp? Tack, följ med mig. Du ser köttig och härlig ut. Vilken riktig karakar. Här ska du få en mygga, en applåd. Vad heter du? Anders. Hej Anders, Katrin heter jag. Och vilket härligt handslag, väldigt mycket. Hej. Jag har 5 stycken spelkort. Nummer 1, 2, 3, 4 och 5. Anders, du ska få välja ett av de här korten alldeles strax. Och på det sättet välja ett slumpvis valt nummer. Men först vill jag att du blandar korten. Blanda. Säg till när du är klar. Klar. Underbart. Perfekt. Ta nu översta kortet utan att titta på det och stoppa i byxfickan. Det är mycket viktigt att vare sig du, jag, Katrin eller någon annan här inne har sett vad det står för nummer på det här kortet. Bra. Då tar jag dig till den här lite hårdare delen av numret. Här jobbar vi med knivar, ja. Sörru. Åh, då känner du dig trygg. Nej. Här, jo då. Här får du ta i. Och jag får ur dig lite aggressioner. Gå loss nu, Anders. Varsågod. Jag sätter den där. Ja, så där jobbar vi. Kom igen, Anders. Ja, utnyttja allt du har inom dig. Få ur dig det där. Jag går loss nu. Ojsan. Vad hände där? Ja, den är trasig, tror jag. Nej, den är inte trasig, Anders. Mm. Det här är en teaterkniv. Mm. En teaterkniv. För Anders, vi har teaterkniven här. Men sen så har vi de riktiga knivarna här. Nu blandar vi in teaterkniven bland de riktiga så att vi inte vet vad den är. Anders, kan du hjälpa mig att fortsätta blanda? Jag ska inte titta utan du blandar. Säg till när du är klar. Klar. Bra. Okej. Anders, kommer du ihåg att vi i början av det här numret sa att vi skulle göra ett nummer som var farligt ja, på riktigt? Ja, tyvärr minns tycker det. Tycker du att det här verkar farligt? Nej, det här är ju rena barnleken så här långt. Anders, här är jag. Du, nu börjar allvaret, Anders. Alldeles strax kommer Katrin ta en av de här knivarna och hugga i mitt bröst. Ditt bröst? I mitt bröst. Oh. Men du kommer inte undan på så lätt därför att vilken kniv det blir har du valt. Ta upp kortet som du har i fickan och säg vad det står för nummer. 1. Visa för kameran. Bra. För hade du valt kniv nummer 3, då hade det gått så här för Micke. Aj, aj, aj. Hade du valt kniv nummer 5, så hade det gått så här. Hade du tagit 2, då hade det gått så här. Nu finns det bara 2 knivar kvar. Jag tar 4. Och här, Anders. Här är din kniv, den du valde. Eller hur? Stämmer. Du blandade korten själv, du gjorde det här valet. Det är den kniven jag ska hugga i Mickes bröst. Hur känns det? 50-50 sådär. 50-50 sådär. Ja, det var ju generöst uttryckt. Hur känns det för dig, Micke? Jo, det har känts bättre. Ja. Är det något du vill att jag ska hälsa din fru? Ja, hälsa min fru. Att hon lämnar tillbaka filmen vi hyrde före söndag. Okej, det ska jag hälsa. Här är alltså den kniven du valde som jag nu är tvungen att hugga i bröstet på Micke. Ja.